Inga mer ursäkter. Dag 32. Idag tänkte jag prata om sömn. Sömn är något som vi alla är i extremt stort behov av, men som vi utnyttjar på olika sätt. Så först vill jag förtydliga vad jag pratar om när jag pratar om sömn. Då pratar jag om sömnen som de allra flesta förknippar med nattetid. Då solen går ner, då det blir mörkt och våra ögon inte kan se för att vi inte har nattsyn. Och vi därför rent biologiskt är inställda på att sova och återhämta oss. Och det finns en hel del forskning som visar på att en stor del av den mänskliga återhämtningen, hur mycket man än är inne på att äta rätt och att få i sig rätt mängd proteiner och nutrienter och så vidare, så är sömnen den stunden. Okej, det beror på hur länge man sover och så vidare också. Då kroppen återhämtar sig som absolut mest. Så sömn, eller vila kan man också vidare kalla det, är odiskutabelt viktigt. Men det finns en punkt då sömn inte är sömn längre. Eller där sömn inte är vila längre, utan då sömn är, man kan kalla det övervila nästan. När man sover för länge. Eller när man sover när man vill sova. När man går upp när man vill gå upp. Och jag vet att väldigt många kan relatera till det. Jag kan definitivt relatera till det, som jag sagt i mina första videos, att jag har haft extremt stora problem med just sömn och att gå upp på morgonen. Det var en sån stor besvär för mig när jag gick i högstadiet. Att gå upp på morgonen för att gå till skolan. Det spelade ingen roll liksom, att jag visste att man var tvungen att komma i tid. Jag hade så svårt att komma upp. Och det handlar egentligen om disciplin. Hur mycket man än vill hålla på och tjata om att jag har svårt att sova och så vidare. Det handlar om att skapa sig rutinen och disciplinen. Att gå och lägga sig vid ett visst tillfälle och gå upp vid ett visst tillfälle. För då skapar man ett neurologiskt minne i hjärnan som gör att kroppen anpassar sig efter en tid. Som sagt, det tar tid att gå upp vid ett visst tillfälle, gå och lägga sig vid ett visst ställe. Och då blir det betydligt mer enkelt. Det kanske inte blir lätt, men det blir enkelt, det blir simplare. Och det är det som är viktigt att minnas. Rent historiskt sett så har sömn varit en extremt viktig faktor i både konst och litteratur. Men framförallt så har det varit förknippat med människans rädsla för döden. Det finns väldigt många forskare och antika filosofer som just relaterar och kopplar död till sömnen, eller sömnen till döden. Just den här dvalan mellan när man är vaken och när man sover, och lite den här som folk kan känna ibland när de precis ska somna, att man håller på att falla med ett stort fall. Sen plötsligt rycker man till innan man somnar. Det är väldigt mycket förknippat med döden och människans rädsla för döden, någonting som man är väldigt nyfiken om just. Varför vi har en sån ångest inför just döden. Och det har funnits flera olika sätt att sova på. För länge sedan så kunde man sova 4 timmars pass. På självaste Leonardo da Vincis tid så sägs det att han sov 15 minuters perioder. Så han vakade en timme, sov 15 minuter, var vaken en timme, sov 15 minuter. Så att det finns ju hur många olika sätt som helst att prata om den rätta sömnen och så vidare. Och det finns mycket forskning om det, och jag går absolut inte emot de rekommenderade sovtiderna som forskarna har kommit ut med, som är mellan 68 timmar beroende på ålder och så vidare också. Såklart, vi varierar, vi är olika individer. Men man måste radera ut den onödiga sömnen, eller sömnen som inte tjänar någonting till än att man inte vill gå upp
för att man inte känner för det just då, i den stunden. Och det är precis vad disciplin handlar om. Att oavsett vad man känner för, inte ha några mer ursäkter att gå upp. Och sen kan då vara en riktig bove. Men det gäller att ta kontroll själv över sina känslor, över sina tankar och bestämma sig för: nej, idag ska inte du få bestämma. Så gör man det, repeterar det morgon på morgon på morgon. Det är tufft som fan, men det blir lättare. Jag lovar dig. Så. Du går och lägger dig när du vill gå och lägga dig, och du går upp och vill gå och lägga dig. Det är slut med det. Du går och lägger dig nu den tiden du vet att du behöver gå och lägga dig för att få de här 68 timmarna. Och du går upp den tiden som du behöver för att gå upp. Hinner vakna i tid, lugn och ro, äta frukost, göra det du behöver göra innan du går till jobbet, innan du går till plugget eller innan du ska göra vad det är för aktivitet. Du måste skapa dina bästa förutsättningar. Ingen annan kommer göra åt dig utan dig själv. Så sömn är viktigt, men slösa inte bort tid på att sova bort halva ditt liv. För jag lovar dig, tiden går så fort. Och det vet du själv. Så ingen mer förlorad tid på att sova bort dagarna.